Thank you.
Jag snackade ju med honom efter Enköping. Ja. Även på Malmö och lite grann på Östersjön. Han säljer väl folk på Facebook och liknande. Alltså han verkar ändå inte se en så här. Nu var på Willys afterwork. Jag har inte kört på det.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Bra, Rickard! Thank you.
Kör upp grabbar, titta efter dem! Yeah.
Ställ upp! Visa att ni vill ha det här!
man väl vara alla de bara spelar. Yeah.
10 kvar killar. Vi är ute kvar grabbar. På matchen alltså. Thank you.
Kom igen, jobba Oskar! Kör Oskar, kör! Hela vägen Oskar, bara kör på, du har fått med dig!